Jag heter Marie, är 55 år gammal och började jobba i handel 1978. Då började jag i livsmedelsbutik och jag var väldigt intresserad av kött och skärk och fick så småningom en utbildning till att bli styckare. Jag jobbade som styckare i butik och jobbade då heltid fram till 2002. Då hade man successivt när jag var hemma var föräldraledig dratt ner på delikatess och även börjat paketera köttet. Och sedan bestämde man sig för att inte ha stycke överhuvudtaget. Utan butiken skulle dra ner på personal. Och sist anställd efter att ha varit i 13 år på arbetsplatsen så var jag en av dem som fick gå. Därefter så började jag då jaga timmar. Jag hade anställningar som till början med var på en vikariat på de 30 timmar och sen var det ner på 18, 14, 12 och jag var även under en period ner på ett anställningskontrakt på 3 timmar i veckan. Detta gjorde ju att det var svårt att klara sig, man fick skaffa extra jobb och ta alla timmar som fanns möjlighet att ta. Det var inte lätt och få ihop ett vissa veckor så jobbar man betydligt mycket mer. Man var aldrig ledig, man kunde inte planera sin fritid överhuvudtaget. Man vågade inte säga nej till timmar för du visste inte om nästa vecka kanske bara var 3 timmar du hade. Det är väldigt jobbigt och varför stå på mina barn som nu då är över tonåren så tyckte de också att det var jobbigt att vara aldrig hemma mamma. För det blir mycket kvällar. Oftast blev det ju där man fick jobba. Det har varit ett jagande. Och tyvärr så är det ju som så i branschen idag. Om jag fick drömma så skulle ju naturligtvis alltså heltid en rättighet och deltid en möjlighet. Jag tror definitivt på att du får en bättre personal. Som dels tar ansvar, det vet jag med tanke på att jag har jobbat heltid i många år i branschen också. Nej, jag skulle önska att man får betydligt mer timmar för att få trygga personal.